otroligt mycket i dessa tider att man får höra musik, får ta del av kultur. Vi skulle spelat här, det var planerat sedan länge. Den här är den enda spelningen som återstår. Vi ska ha så jävla kul, vi bjuder in er alla till vår resa. Där vi reser genom våra världar, våra sinnen, genom fantasin. Välkomna. Låten kallar vi för Enemy. Vi har spelat in den men inte släppt den än. Den är född ur en annan låt som vi ska spela nu som heter Not My Kind. Och de kom till i runt förra valet, amerikanska presidentvalet, när Trump valdes. Nu stod vi inför ett nytt val i höst. Sen har den här krisen kommit över oss. Och vi får hoppas den väcker ändå mer känslor och aktioner av solidaritet och allianser som växer sig starkare på andra vis än de som växte sig starkare under de senaste åren. Så för kärlek och för medmänsklighet, not my kind. En synt. Oh,
slutet. Vår näst sista låt heter Boogie. Vi är Siri Karlsson. Vi har en underbar publik här inne. Wow! Vi är så glada att ni har vågat er ut hit, eller ut i den allmänna världen, och vi som kommer från Stockholm och allt. Men och så hoppas vi har en massa underbara människor som vi inte ser, men att ni finns med oss via Facebook. Och hej hej, hello, ça va? Det är underbart att komma ur karantänen för en liten, liten stund. Det är underbart att ni är här! Ah, tack! Ni som är får gärna dansa, den här heter Boogie. Thank you.
Tusen tack. Det var underbart att spela. Vi tackar Jonna och Mattias. Ja, Maria, jag tänker då. Inga kramar, hörni. Inga kramar. Tusen tack. Maria och jag kommer att avsluta den här konserten med en låt som heter Tid. Och med den tackar vi för oss. Fint att ni kom. Fint att ni kom också. Thank you.
Tack så jättemycket. Tusen tack, det var underbart. Det var jätteroligt för oss. Vi vet inte när vi spelar igen. Tack.